Idag är det den 9 mars 2008 och Inga fyller 95 år. Familjen är från Västerås, ungdomarna från Stockholm och varit där och hälsat på när de bor på Skepplandsgården. Och där har vi druckit kaffe och ätit tårta och vi har också bjudit personalen och de andra som bor på Skepplandsgården på kaffe och tårta. Och här ska ni få se några bilder från hur Inga har haft det på sin 95-årsdag. Han filmar. Ja, det ska du väl testa ett framlyft. Ja, ska jag vara med. Inga. Gud vad folk. Domkyrkan i Visby. Ja. Det är logen. Ja. Den sjunger ju mycket folk. Ja. Och hattar och kankar. Vilka fina stora hattar de hade. Den där är den äldsta granaten, min kusin. Ida. Hon är väldigt söt. Det måste ni ha alla vilken har. Har du sett bilder vid det? Ja, de är syskon, ja. Är ni inte det? Hon har ju ett syskon till. Va? Vi är tre syskon. Ja, han är jag. Martin, jag har glömt på dig. Nej, det sa han. Det är Martin. Det sa ju Martin. Bara på den här. Sängen. Det var kul. Den låg på sängen. Man vill vara med. Så att du blir varm. Ja, det var roligt. Jag kom med kläderna. När jag var inne i fredags då. Nej, vi var inne i Karlsson på området. Det är de sista åren bara. Nej, jag bodde hos Lars. Ja, det var. De andra bodde på hotell. Bodde ni på? Mamma, pappa. Vill jag koka min kaffe? Mormor. Va? Undrar när Rut och Dan var alla ringta? Nej. Men vad är det för unga? Lars ska vi ringa till halv tre. Känner du till det? Det där är Inga. Ja, Rut. Ja. Dagny. Ja. Sixten. Ja. Jo, John. Åke. Ja, ja. Din mamma och pappa. Va? Din mamma och pappa. Ja, ja. Jag blir ännu mer personlig. Gud, vilken snabb familj. Ja. Var är du någonstans? Där är du. Det där är pappa. Och det där är Ola. Det är Henrik och Lars. Ja. Vad små de var. Tänk att han kan vara till stället liten. Har du sett var Ola är någonstans? Ända upp i taket. Han filmar. Oj, oj, oj. Det var värst. Jag kom hit och äta tårta. Va? Ja, vi kommer och vi ska komma om 14 dagar. Jaha, då kan jag svara den där. Jag ska ringa. Jag skrattar det om jag säger att... Va? Vi får ta del av det. Vad är min ljudas? Hemma var det. Va? Jag må leva. Jag må leva ut i 100 år.
lever i 100 år. Tack. Hurra, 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 hurra! Det kan ju vara bra att ha. Pappa, har du det? Du fyller 95 år idag. Ja, ja. Ja, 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 ja. Men det märks inte att det är 95 år. Nej, det är sjukt. Det är inga som fyller år idag. Nu sitter Johan Ola och fotograferar mig. Och jag har hår över hela ögonen och jag har frusen läppen. Men att det går. Allting. Det går. Så det är så. Nej, då är det bara ringarna. Hej då.